Han dog. Va? Va? Vad sköt jag på? Tjena allihopa, Sites här igen, Dram One Genom och jag. Välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Idag hörni, idag som ni ser bakom er i skärmen, idag så kommer vi köra Counter-Strike 1.6. Genom tidernas bästa spel som har gjorts. Och här började min karriär. Jag började ungefär vid 1.5, 1.6 tiden. Så ni får jättegärna kommentera det kanske, vilket spel började ni spela? Jag började spela här 1.6, 1.5 tiden. Började ni kanske ännu tidigare i beta-tiden? Började ni i Source? Började ni i Zero? Började ni i CSGO? Vad vet jag liksom? Jag har ingen aning. Så kommentera i kommentarsfältet och sen får ni jättegärna ge en fet tumme upp om ni vill se mer sån här old school Counter-Strike GIB med moi. Liksom, vi kommer gå in på någon helt random map bara här och köra. Vi kan köra på Inferno. Ska vi göra? Kör på Inferno, det är nice, det gillar vi. Sådär ja, nu är vi inne på server. Nu hoppas verkligen att... Jaha, choose next map, okej. Train, hallå? Lätt. Ja, yeah, bara train. Nice. What the fuck? Åh, det är fan live på en gång. Nice. I alla fall, som jag tänkte säga, jag är inte jättebra på spel nu. För att jag har inte spelat på skit länge. Så det är man ju, det blir så att man inte blir bra. Och nu har jag letat en map aslänge. Och det har fått lagspikes för varenda jävla server. Och nu kanske jag hittar någon som inte får lagspikes. Eller var det något program som gör så att det lagspikar hur mycket som helst. Så jag vet inte riktigt. Som ni ser så kör jag med Superdigen. Och sen är det lite så här, coola sound effect. Jag gillar det. Åh, jävlar vad dåligt det var. Så här ser train ut i alla fall. Här är trainerino. Kanske jag har kört en annan map före. Den här ute. Finns det tower där uppe? Det finns ingen tower här uppe nu. Det finns inte. En död. Oh, fan vilket nice one shot jag fick. Det var fan sick ändå ju. Wapam! Det var fan fett sick. Nice, det var nice start. Ja, vi kan vara makor, det är nice. Det gillar vi. Så jag blir lite flashes. Så fan, det här får mig tillbaka förr i tiden. Jag saknar den här tiden. Oj, oj, oj. Det är så här då. Dock, Digen är så otroligt ovanligt på det här spelet. Helt sjukt för den bra. Jag såg ingen. Okej. Okay. Jag bara skojar mig. Åh, jävlar kebabben. Han dog han. Som jag sa, Digen är fett OP. Hjälp. Ja, den är inte jätte OP, men den är bättre än på Go i alla fall. På Source är den typ totalt jävla OP. Så kan man ryssa upp det. Åh, det var. Det är nice. Man kan ryssa upp det, det är så jäkla OP. Jag kommer inte säga att allt är OP, jag saknar allt det här. Det är därför jag bara, oh my god, OP, OP. Folk brukar gömma sig under de här hela tågen. Åh, jävla vad rädd jag blev. Får du skrämma mig sådär eller, mannen? Under tåget! Ja då! Fick han. Bomben ute ju, han kanske deffar. Det gör han. Wow, what the fuck? Han gjorde det också. Haha, lol. Fucking räkta. Jag har ingen aning vad han skriver i för språk, alltså. Jag gick bara in på någon server som jag velat köra nu. Fan, skitsamma liksom. Fan, sicka. Gör så här. Kastar vi ner den där. Sådär. Gå ner. Här var det ingen jävla... Här dör jag jättemånga. Man står typ här och bara skjuter mig igen. Flytta dig. Han är under. Haha, fick han med H igen. Sitt ner. Smygvärd. Det är bra, vi är bakom honom nu.
Ljudet är ganska buggat på spelet, känns det som. Åh! Oh! Åh, oh, jävlar vad skrämde ihjäl mig! Shit, den där timingen var inte on point alltså. Jäklar vad rädd jag blev. Så shit. Åh, oh, ni ser typ att allt är så här jättekonstigt på mapparna kanske. Men det här liksom är ju originalmapsen. Så här såg de ut förut. Och de har byggt liksom, man fixar till mapparna och sådär. Så jag tycker de är fett sköna mapparna. Så kan man typ haxa, man kan haxa legit överallt. Det är sjukt skönt alltså. Fan alltså, fett bra på det här dock. Det skjuter spikar på. Skjuter asrakt. Jag ska ha fräckte kanske. Men I believe in you. Nej, ni disappointed. Inte schysst sikten. Vad har jag då? Det har de Akon nice. Det är bra. Akon är typ bästa vapnet i EU på spelet. Så kan du typ haxa. Alltså det sa jag, man kan haxa överallt. Jag kan typ haxa här om man vill. Skjuta ihjäl dem. Åh, så coolt. Nu börjar de få vapen, så nu börjar vi bli instängda. Nej, nu haxar de oss, haxar de oss, maxar oss. Ja, men skön, det är 20 HP! Skitkul! Vad kul! Han kommer aldrig ta det här. Ja, oh, men lol. Fick han double kill. Ja, han fick en nice. Bra. Let's go to the next round. Jag kommer typ äga sönder med degen. Jag är bästa värden med degen. Kappa XD. Fan, cancelar man så. Så har jag typ inte alla mina bindings heller. Gjorde lite snabba bindings innan vi startade inspelningen. Åh, bomben. Kolla hur bomben ser ut då. Skitlöjlig. Det är så här då. Drar ner en flash där igen. Till flash var dålig. Det var lika dålig också. Skitsamma. Let's go. Åh, jävlar. Jag ser inte så bra. Har du min jävel? Men sluta skjut på mig. Rör mig inte. Nice, en vapen. Nice! Give me the weapon, yo! Good job, my friend. Gå ni här. Åh, han var med mig, lol. Så kommer jag så här också. Här är jag! Vad skönt. Oj, vad gör de? Hallå? Ser ni, det är mycket skillnad när man liksom drar på bursten. Det blir såhär svårt att skjuta annars. Så att den här är mycket bättre. Just det, jag måste köpa på skott också. Glöm det bort. Oj, oj. Ja, vad menar jag? Det var ingenting. Åh, alltså B-hoppa allmänt. Alltså, det ser jävla gött. Här är C-spån också. Skitfult. Eller, jag menar det är snyggt. Det är snyggt. Det sista då. Oh yes. Va? Förlorade? Gjorde vi? Ja, vi förlorade. Va? Ja, vi plantade inte. Lol. Eller det fan. Fan vet jag eller? Hoppa förbi en. Proffs. Nice. Oj. Ah! Hoppa om en liten knapp. Gör så här. Oj, oj. Man ser fan bättre om vi bilder flashar då. Det är folk där, den snubben där uppe. Jävlar rädd, han stod där. Ska vi skita i den här? Superskott! Nej! Jag trodde att du... Alltså, wow! Vilken choke! Jag trodde att du hade fullt med skott! Ja, det var Marco. Det är lugnt.
Det är lugnt. Sickan. Let's go. Alltså jag har ingen kev dock. Jag har bara vanlig kev. Åh jävlar vad det är svårt. Oh shit. Har den hit på en pro? Kolla, han carryar sönder. Oj, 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 oj. Såklart, såklart. Så hotar han mig. Vad har gjort dig liksom? Vi gömmer så allt under torgen i såhär standardstället. Åh, herregud. Alltså, lite alltså, varför går det så dåligt för? Jag är så jäkla otur nu alltså. Nej, men de är inte så schyssta. De droppar inte mig liksom. Vad ska man göra det för? Nej, jag är fjantan. Vad ska han ha den till? Gå här. Uff, jag chockar sönder där. Jag märker att aim inte är on point alltså. Det är fler här. Jag vet inte, är någon här. Men är vi aldrig... Jalla, sensen då? En till här. Han är galen, han är galen. Alltså, hitman kirrar lite. Det är lugnt. Hitman kirrar sönder alltså. Men nu får jag kevlar i alla fall. Det är nice. Du ska grundköpa... Du ska försöka F1 få mig skotten på en gång, så är det. Ska man ta bort det? Vad är det här nu då? Standard, okej, okay, visst. Så jag chillar, oh, jag har bomben, lol. Ah, ah, han dog. Va? Va? Vad sköt jag på? Sköt på någonting! What the fuck? Sådär ja. Planta bomben. Så går jag pit. Här är det bra ställe att stå på. Här uppe. Fett uppe. Var är allihopa då? Bomben ligger där. Oh, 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 fan vad tur jag har. Jäklar. Titta, det får vi med. Hej då. Jag har med mig igen. Vi vann rundan. Så jäkla easy. Kappa extra pride. Let's go. Oj, jag köpte scout. Ja, men där. Skitsamma, det gör ingenting. Och så resetas inte skotten heller när man kört en ny runda liksom. Där fick de en hår som man fick smaka på. Pro flash. Stör han inte, fan alltså. Hej då! Han fick inte hacka, så det gick inte. Kamrater, back off! Många lever. Jävligt skitmånga som lever. Så här, chilla. Då, våra mate där borta va? Vad ska vi göra? Han var där, visst han? I did see you. I see you too. Ja,
Åh, oh, han räddade sönder mig. Har vi P där? Ska vi köra den? Let's go. Jävlar, skit ner mig. Någon SFK kanske? Kanske han gör. En AFK i alla fall. The free kills, det gillar vi, eller hur hörni? Vad är du där och din jävla kebabsvarv? Va? Hämta bomben för fan! Vad fan är du där, va? Jävla damp! Köper fan AWP om man råd. Vad har vi? Nej, byter de map. Nej. Oh, The Westwood. Fan nice. Men hörrni, jag tänkte faktiskt avsluta vidare härifrån. Hoppas ni verkligen gillar, glöm inte att likea och kommentera i kommentarsfältet om ni vill se mer sån här 1.6 old school shit. Så hörs vi när vi ses i nästa video. Så hej!